kanske kan komma tillbaka nu. Vad har vi folk? Ja, det... bakom honom. Där har vi. Om vi var där uppe för att få dem lite framme. Eller så ska vi bara kramas lite tycker jag. Vi vet väl att fraternization is illegal. Alltså att ingen sexuell förhållande är förbannat. Ja, det var 150 man som hade betalat för att knulla henne. Hur skickade man och hur det var ju? Tror inte det. De verkar vara fokuserade på oss just nu. Men kör någon form av fördröjningsstrid där och locka bort dem om ni kan. Redan på det. Klart slut. Ja, vi är 10 man som är centrumgrupp här. Så vi håller feta. Hej då.
ligger till. Adamgruppen 1 har inte mycket kontakt alls. Yttre grupp 3 håller ställning nere vid stigen. Så vi skulle kunna förstärka. Behöver ni hjälp? Kom. Hej grabbar! De försöker flanka oss! Flanka från höger! Kan försöka bredda linjen lite bara. Det är koll på den gula som är inne mellan oss nu. Han ser den allra högsta granen mellan oss två. Allra högsta granen, direkt till den högre om den, en liten gul kugla. Det har en gul. Ser ni honom? Ja, de har faktiskt två gula. Den ena gula gick fram och hilar den andra gula. Försöka få koll på dem, då ska vi försöka trycka på från två håll. Ser du någonting? Mm. Gruppa 1 kommer precis i jämfört med vägen ungefär. Fast upp i skogen såklart. Så vi har omringat honom. Vi har killat på berget uppe. Medic är borta! Medic!